Shooter taktar till katapult 1. Pontiac 2-1, Wizard 1-1, Bra 3-2-6, 450, at 3,500, flanking. Pontiac 2-1, Wizard 1-1, Bra 3-2-6, 450, at 5,000, flanking. Jävla massa harms. Tankar. Det är inte harms, det är harpoons. Ta två till också. Jag tänkte att med tanke på att det är fem fientliga fartyg så kanske vi kan behöva lite eldövertag. Sen så behöver jag... Ah, nu vet jag vad jag har glömt. Så. Launch bar extend. Jag glömmer inte dina vingar. Nej då. Jag ser alltid till att ta vingarna sist bara. Så. Sen så är det ju faktiskt lite... Sen så är det... 16. Vad sa du? Rim 16 grader. Ja, det ska vi fixa också. Vänta, två sekunder. Yes, take off trim är klart. Vi har allting redo. Härligt, half flaps. Vänta, jag ska kolla den saken också. Men den... Ja, half flaps. Allt borde vara klart på min ända. Snyggt. Så till när du kör full... full burn. Throttle, så tar jag en sekund. Okej. 3. 2. 1. Nu. Salut! Salut. Flight control. Det är egentligen lite i max 300 här va och... Vad sa du? 500. Ja, man ska ju ligga 7 nautiska ut under 300 och... Vi vill inte bli jumpade av några tornadoes, så det är bäst att vi håller oss högt. Jag ska se, harpoonsen börjar ställa in... Pontiac 2-1, Wizard 1-1, pop-up group 3-2-3, 4-110, at 1,000, flanking. Yes, jag har fortfarande timing, så jag behöver vänta lite. Yeah. Jag tänkte plana ut någonstans runt 15 000. Och så ska jag dra av lite på gasen så han kommer i kapp också. Jag tänkte försöka hålla mig någonstans runt 300 knop. Men det är också lite beroende på saker och ting. Det vill säga, om jag nu klarar av att hålla en konsistent fart. Sen så... ATC'n. Jag har aldrig fattat vart den ligger någonstans. Så när jag söker i kontrollerna så hittar jag den inte. Jag kan kolla en sekund. Jag har ju mappat skiten. Gör gärna det. Automatic throttle control. Heter den så? Pontiac 2-1. Nej, den heter ATC engage disengage. ATT. Jag hittar... ATC. Pontiac 2-1. Wizard 1-1. Alpha Tango. Yes, jag förstår. 445 at 7000 flanking. Jag svänger upp kurs 300 till en början då. Pontiac 2-1. Wizard 1-1. Pop-up group 3-2-1. 4-100. Men nu kör du betydligt snabbare. Alltså, kom med fatt. Vad sa du? Vilken hastighet håller du nu? 3-7-6, men jag hade tänkt svänga ut på kursen också, men jag saktar ner också. 3-0-0, och så försöker jag lägga mig någonstans runt 300 knop, så vi kör 300 på båda helt enkelt. Jag är på din höger sida. Jag ser dig. Jag ska trimma upp lite också så att jag inte håller på att dyka ner i vattnet också. Ja, det bara kör autopilot barometric holding. Så, då har jag låst farten på 360 knop om jag har gjort det här rätt.
Snyggt. Ja, så länge det står att det ser ner i högra hörnet så. Det gör det. Det är hud. Snyggt. Det är bra att veta att den funktionen finns. Dels för lufttanken, ja, dels för... Ja. Sen så att min fart fluktuerar, det har mer med trimmen att göra än någonting annat med tanke på att jag men låter nog sen bli. Barometric hold. Det är också skitsmidigt. Det verkar inte vara A-knappen dock, så då tar vi en titt på vad det är för någonting. Nej, precis. Den här A/P. Knappen. Autopilot nose will steering disengage. Ja, du säger under numpadden framför dig. Under hudden har du numpadden. Yes. Längst ner till vänster har du A/P. Yes. Till olika autopilotlägena. Och då kan du klicka i till altitude hold, den översta. Yes, men då kör vi altitude hold då. Och sen den tredje är barometric altitude, så håller den höjden också. Tredje barometric hold. Så vi kan köra översta och tredje. Nu, det där fungerar inte alls. Därför att jag sjönk fortfarande trots att jag hade klickat i dem. Nej, det borde inte göra. Inte om du har klickat i tredje. Som sagt, health. Det gjorde jag. Altitude och tredje. Jag sjunker fortfarande. Jag är 12500 and counting. Du ser prickarna bredvid dem, så att de är valda liksom. Ja, och jag känner liksom att spaken har låst upp sig också. Jag undrar om det har med trimmen att göra, men jag är inte säker. Ja. Nej, du ska inte röra trimmen. Vi är förresten merged nu enligt... Men jag ser ingenting. Jag står på hjälmsiktet i alla fall, så får vi se om vi ser några jävlar. Så, då håller jag både höjd och fart tydligen. Snyggt, ja, det verkar jävligt stabilt. Ligger upp i den höger bing. Jag ser det. Det är faktiskt en av de roligare sakerna med att flyga Hornet just nu. Det är att jag lär mig saker varje gång. Det finns lite roligt. Det är väldigt roligt när man flyger DCS och lär sig någonting varje gång faktiskt. Ja, jag vet inte. Han var för övrigt en jäkligt snygg formation. Men det är bara dig. Bara på grund av dig som blir snygg. Nej, du flyger ju stabilt nu. Vi får se, det kanske blir så att jag kan hålla en formation med de här verktygen. Om jag inte kan hålla en formation med automatisk throttle control, då får jag verkligen se över hur fan jag flyger. Ja, alltså jag brukar aldrig använda när jag flyger formation. Alltså om man flyger 2, 3 eller 4. Det kör jag alltid. Planet bakom oss är en C-101, men vi ligger faktiskt rätt bra i kurs för att flyga mot senast kända positionen för fartyg. Men sen måste vi också utgå från att fartygen har flyttat på sig. Jag ska också slå på dispenser bypass i händelse av att vi får en robot efter oss. Skulle du kunna kolla via FD-kartan vilken heading ungefär du tror vi skulle kunna ha till skeppen, så kan jag klicka in den. Heading skulle jag säga är 210. De har nog rört sig en hel del sen senast. Så problemet är bara det att mina harpoons vill liksom inte... När jag trycker på mode i harpoons så vill de liksom inte göra någonting. Jag tror snarare 300 heading ungefär, för 210 är rakt klockan 9. När jag mark... Förlåt. Det var kilometer jag kollade. 290 stämmer nog bättre igen. Ja, precis. Ledsen.
sådär. Alltså jag fattar inte varför mina modes inte fungerar. Jag trycker liksom i dem men ingenting händer. Sen så har jag wing, unlink och check trim. Jag tror inte att wings unlinked är nu bara för att du inte har scrollat mushjulet på den här folding spaken för vingarna, tror jag. Det har jag gjort. Ska tryckas in. Nu är den intryckt. Ja då, nu är det check trim som antagligen fortfarande är... Ja, den kan du bara klicka bort på den här master warning, master caution. Den, tror jag. Så, den har inte försvunnit, men så länge jag inte behöver bry mig om den så... Nej. Radar ska vi inte hoppa in på, stores och sen så mode. Nej, jag får fortfarande inte möjlighet att välja Hornet, alltså eller Heartful Modes. Nej, jag vet inte om de implementerar det. Ah, inzone eller off, är det off-axis då? Som jag borde välja. Jag vet inte fan. Alltså jag tror bara så här, flight, klickar du på tills det står low under program 1. Så de flyger på 5 nautiska. Och sen så vill du trycka på, längst ner i högra hörnet har du UFC. Yes. Och jävlar du, de skjuter på oss. Vi måste gassa på. Jag kör full. Uppfattat. Jag kör också full burner. Vilket jag inte riktigt kan. Eller jo, det kan jag. Stiger. Vi hade en missil som exploderade i min klockan 2. Tur att F5-erna inte har sådär jättebra robotar då. Ja, fan. Tjur att hålla utsikt. Nej men jag har just nu Tone 1 och trycker på UFC-hand. Ah! Bearing. 2-9-0. Enter. Sådär. Man använder ju nummerplattan. Jag är en idiot som glömmer bort saker jag redan borde kunna. Dessvärre så har jag för mig att man måste göra så individuellt med alla robotarna. Ja, kanske. Jag har inte provat. 290, enter. 290, enter. Ah, bearing. Vi har tre stycken bakom oss. Vi har en jävel. 1,2 bakom mig. Jag uppfattat. Bearing, 290, enter. Ah, 290, enter. Step, 290. Clear 290. Enter. Intressant nog verkar min radarvarnare inte ha plockat upp någonting ännu. Det känns som att den borde ha gjort det, men ja. Jag tänker vänta lite med att avlossa tills dess att jag har fått någon slags livstecken. Jävlar, jag har en F5a som skjuter guns på mig bakom mig. Ja, det är farligt. Vill du ha täckning? Ja, du kan... Jag ska bara... Shooter bryter och går in för att hjälpa till. Går över till luftläget. Jag ser honom. Bruce, så. Jag försöker identifiera vem av dem som är dig och vem av dem som är han. Ah, vänta där. Fox 2. Fäll facklor. Altitude. Def. Jag fick honom. Snyggt. Jag såg den jävla sköta musik. Vi har en till, jag tror vi har en till bakom oss. Altitude. Japp, jag har en bakom mig. Så det är dags att återgälda tjänsten. Jag letar. Jag ska se. Fäller facklor.
Eller var det dig jag såg? Nej, du har en fin bakom dig. Yes, jag ser honom. Shooter, Bruiser times 4, bryter. Får vi hoppas att de där robotarna går mot mål då? Fox 3. Han gainar på mig, den jäveln. Men det kan också vara för att... Nej, jag har inte altitude cruise control. Jag är träffad. Fox 2. Ja, du träffade mig! Gjorde jag? Du träffade mig! Jag hade lås på honom. Sorry. Pitbull. Ja. Jag hoppar över till... jag hoppar över till Spectators så får jag se hur det går för våra robotar. Robotarna ligger faktiskt helt rätt i heading. Ja, men perfekt. I alla fall gör många av mina det. Jag kan inte svara för den där roboten som just nu verkar vilja gå på sightseeing inne i Sochi. Och den andra roboten som verkar gå ut till havs. Men fyra robotar... Vänta. Nej, sex robotar går i riktning mot konvojen. Så det här kommer bli spännande. Vi får hoppas att vi dessutom har fällt dem... Nej, jag tror inte att den skulle gå pitbull på dig när jag var så nära att det rådlade som honom. Du har två C111-or bakom dig, men i övrigt så är det picture clean i gällande hotfulla mål. Trash it, du har en tornado och en FMA klockan 12. Jag kan hitta dem på raden här bara. Du har inga friendlies i närheten, så det är bara att skjuta allt efter behag. Jag är lite orolig över att jag har fällde mina robotar för långt ut, bara. Men det verkar vara som du sa, att de nollställs efter varje, så jag programmerade alla nu. Jo, men alltså, jag har liksom den här minnesbilden av att så var fallet. Att man liksom var tvungen att programmera varje robot med en heading. Och uppenbarligen har det fungerat bra, därför att just nu går de verkligen på heading 209. Och dessutom i relativt samlad grupp också. Den fientliga konvojen håller dessutom på att svänga. Så det här, förhoppningsvis så kanske vi kan fånga den då den inte riktigt ligger i robotporté för de där robotarna. Men sen så behöver vi också hoppas på det bästa. Och hoppas att robotarna inte dipper i vattnet innan. För det är min stora rädsla. Att efter att allting det här har gått liksom faktiskt rätt bra. Att vi ska behöva... Hur ändrar man läget i TVS i Hornet? Någon som heter? Radar distance? Nej, det har jag dessvärre inte kollat på. Jag tror att en av robotarna har ditchat i... Nej, det är den inte. Robotarna är fortfarande på G. De är just nu ungefär 40 km från målet, så vi får hoppas att harpunerna verkligen har räckvidd att go the distance. Fienden har öppnat eld mot våra robotar med egna robotar. Du merged med en tornado för övrigt, om du undrar. De flyger fortfarande mot målet, men de ser lite trötta ut alltså. Jag vet inte vilken range de har. Alltså med tanke på att en av robotarna just nu befinner sig på sightseeing över Sochi, så tycker jag att de borde klara den där lilla flygsträcken. Jag vet inte, jag tänker att du får titta själv på TacView och sen så får du avgöra. Men vi har några robotar här som är på väg in i grupp mot
mot fartygen. Fartygen har just nu öppnat eld med ytterligare en robot mot... Alltså vi verkar ha fångat dem relativt väl. Därför att just nu så verkar de ha lite halvtaskig robotporté mot robotarna. Så. Ah fan, de plockar våra robotar. Det är inte ens en fråga om saken. Det är en grupp på tre robotar kvar som just nu faktiskt borde se målet. Dessvärre ligger de lite för sunheading, så de kanske kan plocka en grisha beroende på om de... Nu dyker de! Nu dyker dina, ja. Jag vet inte om det där var mina eller inte, eller om det var dina. Jag tror, de som ligger i så tät grupp borde ändå vara dina, tycker jag, men vi får se. Ja, det kan vara dina, för de ligger ju... De ligger så nära. Jag sköt ju mina med några sekunder emellan, liksom. För ja, just körde... det. Medan jag bara panikdroppade alla mina. Två robotar kvar. Jävla kineser, sluta göra så effektiva robotar. Åh, oh, där. Japp. Trashit, jag låter dig avsluta luftstriden, men sen... Eller Ico landa innan jag stänger ner servern. Jag ska landa på den här trossen, jag vet fan hur det går. Jag reparerar precis mitt DCS, så jag hjälper att krascha ur hela tiden. Yes, vi kommer antagligen stänga ner servern snart, men du behöver egentligen bara fråga. Så antingen skickar jag uppdraget eller så startar jag upp det, så kan vi flyga vid tillfälle liksom så. Det är inte en svår sak att göra endera. Du kommer behöva landa på taxibanan så att du vet om det. Ja, yeah, tänkte jag. Från den här flygplatsen så kan man flyga Sabres, L-39, C-101 och Viggen för övrigt. Och anledningen till att jag placerade Viggen här var just för att ha den här rollspelskänslan av att starta från en flygplats som angrips. Men jag har flugit Sabre från den här flygplatsen. Det gick faktiskt förvånansvärt bra. Lite hård landning där, men verkar sitta bra. Eller... Jo, jag tror att du klarade det där helt okej. Det är en rätt lång taxibana det där. Ah, ja, det här var ändå rätt värdefullt, för nu fick jag den uppvärmning i harpunerna jag uppenbarligen behövde. Ja, samma här. Det var kul. Det är första gången jag körde harpoons någonsin. Ja, vi flyger ju på söndag antagligen, så du är välkommen då. Ja, coolt. Ja.